Altså Rosemarie Tråkkel er jo en tysk kunstner, men en kunstner som ikke bare er kjent i Tyskland og verker i Tyskland, men hun har jo vist verdensomspennende. Utstillingen heter The Same Different, det er like ulike. Og det kan man relatere til mye. Hun begynte i Tyskland på 80-tallet, og da var det en veldig mannsdominert kunstverk som hun liksom agerade in i eller försökte bli sedd. Och det var ju inte så lätt. Så hon infiltrerade liksom konstvärlden med kanske material som inte hörte till den där manliga konstvärlden. Och det kunde vara tråd, det kunde vara ull, det kunde vara stickning istället för att man målade en tavla. Så småningom kom liksom kök och liksom spisplattor också liksom en kvinnlig domän in i en manlig konstvärld och liksom irriterade. Om man kunde bara säga det är liksom en röd tråd, är det ju ganska enkelt. Här finns det jättemånga röda trådar och det finns vävnader av trådar som den här utställningen representerar. Många har liksom sagt eller läst hennes konst som feministisk. Och det tycker jag, ja, det finns en sanning i det, men det är liksom så mycket mer. Så hennes konst uppmanar, inbjuder oss att titta noggrant. Att titta inte bara en gång, men två gånger, tre gånger. Plötsligt börjar man se trådar som man inte hade sett. Nästan som en spindelväv som knyter ihop det som ser olikt ut till någonting som är mycket närmare än man trodde från början. Men också till en konstnärlig process. Skapa konst är liksom en process som liknar på många sätt. Och ändå är den olik för varje verk man gör. Och kanske för varje konstnär som skapar konstverk. Om man kommer in och vet ingenting om utställningen så kan man kanske tänka intressant grupputställning. För det är också speciellt för henne att hon har inte en stil. Om man tittar så det är verk som är gjort av ull. Det är andra som ser ut som möbler men som inte är möbler. Det är verk som är stora keramikverk men det är inte skål eller tallrikar. Hon tecknar, hon gör film. Så det bjuder in och hos Tråkkel är det alltid liksom en klar röd autobahn. Men det är liksom alltid trådar som man kan läsa så, som ger plats liksom för oss betraktare att gå in där. Så det tycker jag är väldigt fascinerande och spännande.